Snart ska jag spela in mitt sommar och är det så att jag inte kommer ut levande från SR så vet ni att jag inte har tagit livet av mig utan någon annan har gjort det åt mig. Kul med succén på sommarprogrammet. Var du rädd? Var du nervös? Satt du där ja, man får inte berätta för folk att man ska göra det här. Så att jag har inte kunnat bolla med jättemånga. Men jag har en fantastisk sambo som inte är journalist eller samhällsdebattör. Som kunde ge lite goda råd och så. Så att det är lätt att bli väldigt navelskådande. Du provocerade många människor. Ja, vissa blev provocerade av att jag spelade mycket Slayer och metal. Och andra hade väl invändningar i sak, men det är ju det som är poängen. Alltså jag har ju väldigt starka åsikter om saker och ting. Men jag tycker nog samtidigt att väldigt många var ju ganska snälla. Jag menar, Aftonbladet recenserade med rubriken "Saken är lyckas med en retorisk fullträff". Till och med hyllade och, av Aftonbladet. Det är ja, bra. Men visst. Och liksom andra rubriker, så här, "Saken är Madonna går sin egen väg". Och det var väldigt snällt, måste jag säga. Men jag hittade i alla fall en, lite butter recension på Sydsvenskans kultursida. Där en viss Petter Larsson skriver. Jag tror att han är kulturskribent. Okay. Han inledde sin recension med att, citat, "muslimerna drar in problem i den svenska idyllen", slutcitat. Och han menar ju då att det är någonting som jag skulle ha sagt i mitt sommartal, men det har han ju fått helt bakom foten. För det första, Petter Larsson, islamister som jag kritiserar, jihadister, det är inte samma sak som vanliga muslimer. Lektion ett. Sen, för andra, hederskulturen, som du också tar upp att jag tar upp, är ju inte heller någonting som bara berör muslimer. Visst finns det sharia-lagar i muslimska länder som samspelar med hedersnormer, men hederskulturen som sådan förekommer ju även i alltså, icke-religiösa familjer, bland jezidier, kristna grupper och så vidare. Så det bör du också ha klart för dig, Petter. Och sen klagar han också på att så här, ja, men för några år sedan var det rasisterna som var problemet, nu är det islamisterna. Men det ena utesluter ju inte det andra. Vi har ju fortfarande problem med rasism, men vi har också problem med att ungdomar och även äldre från Sverige åker ner och ansluter till Daesh, IS och har ihjäl civila och oskyldiga. Vilket är skälet till att en stor del av världen har samlats i en koalition för att föra krig mot IS. Den lilla detaljen, det har man ju inte gjort mot främlingsfientliga. Men det var väl den enda. Jo, och sen någon farbror såg jag klagade på att Sveriges Radio släpper fram vänsterfeministflum, att jag stod för det. Och det var ju också en väldigt. Nu? Ja, det är också festligt. Så att det har varit kritik från lite olika håll och kanter, kan man säga. Jag tycker det var väldigt kul att du kritiserade Sveriges Radios VD, Cecilia Benke. Eftersom då du programmet gick då i Sveriges Radio. Varför gjorde du det? Mm. Jo, men jag var faktiskt ganska upprörd på Sveriges Radio länge och ville inte delta på deras program. Och så för att för något år sedan ungefär så hade de en programledare på P3, Tankesmedjan, som kallade Göteborgspostens politiska redaktör Alice Teodorescu för husblatte. Och det beror då på att Alice Teodorescu har utländsk bakgrund från Rumänien, men då borgerliga åsikter. Och det här sticker ju ögonen på vissa vänsterprogramledare. Men jag tycker att den typen av ord är rasistiska. Och nu har ju Tankesmedjan också haft en uppföljande diskussion om det här för bara några veckor sedan, där de fnissar och säger att så här, ja, men det rätta ordet är rasförrädare. Och jag tycker det där bygger på en väldigt rasistisk tankefigur. För det är ju aldrig så att så här, etniska svenskar med samma åsikter som Alice Teodorescu kallas för husblatte eller trycks ner på grund av sin etniska bakgrund och åsikter. Men de är och då ganska hade, jo, Silla Benke då sa att ja, men ordet är problematiskt, men eftersom Tankesmedjans programledare i det här fallet själv har utländsk bakgrund så kan ordet få en annan dimension, kunde då programledaren tycka. Så men jag tycker det är fel. Man får finna sig med rasistiska tillmälen om man har utländsk bakgrund. Om man inte då är tillräckligt vänster då för att passa falla identitetspolitikerna i smaken. För jag tror inte att det hade varit okej om man kallade till exempel
ja, säg någon vänsterdebattör med Alexandra Pascalido till exempel. Jag tror inte det hade varit okej att i Sveriges Radio kalla henne blatte på ett förminskande sätt. Faktiskt inte. Men de är väldigt mycket vänster miljöpartister på Sveriges Radio, eller hur? Ja. Enligt undersökning. Jag kan Kent Asp som kollar på det här med partisympatier i journalistkåren har ju sett det sambandet. Det var 82% på bara Sveriges Radio då, som sympatiserade med de rödgröna partierna. Det är en ganska hög siffra. En större majoritet än vad någon som uppnått i Jag tror faktiskt Miljöpartiet hade egen majoritet. Så att, ja. Ja, men det kan ju förklara en del faktiskt. Mm. Men Johanna, du har också haft dina diskussioner med Sveriges Radio tidigare. Jajamän. Ja, vi hade. Nej, men jag var ju nere och tog reda på vad de svenska soldaterna gjorde i Afghanistan 2010. För det var ju då kanske dags att någon reporter gjorde det. Och då fick jag ju, då körde medierna det här mediegranskande. Mm. Då började de antyda, och det gjorde ju flera vänsterdebatter, att man var hjärntvättad. Mm. Det är ju faktiskt extremt nedsättande med tanke på att jag har jobbat i 20 år som krigsreporter och inte är någon direkt dununge. Kan de mer om påverkansoperationen än vad de någonsin kommer förstå? Ja, men du blev ju också ganska påhoppad av olika kulturskribenter och Guillou och Lindeborg, the usual suspects. Och Mustafa Jan tror jag. Ja, just det. Han sa att jag var offentligt soldatkåt. Och det är också en sån här grej när man jobbar som kvinnlig krigsreporter, att man hela tiden får sexistiska påhopp. Ja. Så det är ganska utsatt. Jag kan ju tillägga då, efter det här jag hade varit nere i Afghanistan, så blev jag invald i Kungliga krigsvetenskapsakademi, och det var ju som en helig shield. All kritik försvann. Alla det där är så himla intressant. Ja. När folk som verkligen har varit kritiska mot en plötsligt försvinner. Ja, och bara så, det har alltid varit så bra. Då plötsligt blir man upphöjd för att vissa människor höjer upp. Och det här tror jag inte, det här finns nog i alla branscher. Rövslickande. Ja, hårt uttryckt. Ja. Ja, så är det. Ja. Nej, men fan, vilka kul med succén på sommarprogrammen. Men nu väntar nya utmaningar. Ja. På Hildebrandt och Madonna. Ja.